Alltid lika roligt att få komma till ett möte där man får avbryta ett sånt fantastiskt sorl. För det betyder att ni pratar med varandra. Och det kan aldrig bli dåligt om människor pratar med varandra och undviker att göra annat. Och tänker de göra annat så är det bra om de pratar lite mer med varandra. Det är bra i Europa nu, man pratar ganska mycket med varandra. Välkomna hit till Europaforum Norra Sverige. 23:e gången som vi har ett Europaforum här uppe. De fyra nordligaste länen tog ett initiativ för nu över 15 år sedan utifrån en insikt att det som sker i EU, där vi är en medlem, är viktigt för oss. Vi är viktiga för EU. Men att kanske både kunskapsnivåer och intresse, som ju oftast hänger ihop med hur mycket man vet, kunde vara bättre i norra Sverige. Och att EU var inte mindre viktigt för oss. Och vi var inte mindre viktiga för EU än andra regioner och delar av Europa. Från den insikten så började man fundera, men hur kan vi då tillsammans öka engagemanget, öka kunskaperna, öka sorlet kring EU-frågorna, våra gemensamma frågor som det faktiskt var, och få känslan av att faktiskt det här är något som berör oss alla. Och om vi alla är engagerade så blir det bara bättre. Och man började då provisoriskt, men vi skapar några som har ett ansvar i varje län. Och så ser vi till att vi träffar andra. Och så har vi lite större samlingar med både intressanta och aktuella föreläsningar. Ibland går ju inte intressant och aktuellt ihop, men båda är ju faktiskt nödvändiga. Så ökar vi vår kunskap, och i och med det så kan vi också öka vårt inflytande. Men också öka faktiskt det vi kan bidra med till att bygga ett gemensamt Europa. Och på den vägen har det varit. Det här samarbetet har fortsatt. Det har stärkts. Vi har sett att vi har fått ett bra gehör i Europa för våra frågor. För våra ibland lite särskilda villkor. Det är lite längre mellan människor. Geografiskt, inte mentalt, är det väldigt nära mellan människor här uppe, ska jag vilja säga. Och det är kanske lite kallare här än det är vissa stunder i Rom. Men vi har väldigt bra somrar. Men vi ser lite annars ut, och andra delar av Europa har sina förutsättningar. Och vi kan känna att utifrån det så har vi fått ett väldigt, väldigt bra gehör. Och vi har fått också, om man kan säga, en bra utdelning när vi tittar i resurser, när vi tittar i strukturfonder, regionalfonder och annat. Men det är också något mer som vi har fått. För allt det här förutsätter ju att vi ökar vår kunskap och bidrar med vår kunskap. Men också att vi samarbetar med andra. Och det här samarbetet, just kunskapen om andra ute i Europa, har nog varit mer värdefull, eller nog så värdefull, som de reda ekonomiska resurserna som kanske har kunnat nyttjas här uppe. Att vi har lärt oss mer. Och det tror jag har hjälpt oss många gånger när vi ska utveckla både hur vi jobbar, men när vi ska utveckla företag och andra saker. Så just det här idéutbytet, för alla människor är ju bärare av idéer. Och när de idéerna kan spridas så blir det nästan alltid något gott av det. Och det skulle jag vilja säga, det är något vi kan se när våra idéer sprids. Men också när vi får impulser från resten av Europa. Och ibland är det bra att påminna sig, vad gör vi här? Varför har vi samlats i Skellefteå nu? Ja, det är ju för att vi vill förändra världen. Det är det vi håller på med. Och det gör vi varje dag. Vi förändrar vår egen värld. Vi förändrar, vi utvecklar våra relationer. Men Europaforum är ju ett lite större, lite mer organiserat sätt att faktiskt förändra världen. På ett sätt som vi tycker är bra. Vi vill bidra med det vi kan. Och vi vill bidra på ett organiserat sätt så att vi faktiskt får så mycket genomslag som möjligt. Men samtidigt när vi får ett genomslag så märker vi på alla kontaktytor som vi har att de kontaktytorna är också vända mot oss eller tillsammans med oss. Så vi får ju de här impulserna. Ju bättre vi är på att ge,
ju mer får vi faktiskt också. Och det tycker jag Europaforum, norra Sverige och ert deltagande här, det är det handlar om. Vi förändrar världen och vi gör det i Europafrågorna på ett riktigt, riktigt bra sätt. Behöver världen förändras då? Ja, vi har väl en del utmaningar om vi tittar oss omkring. Vi har de små som Brexit. Vi har väl de större som varit i Nordamerika med sitt nya ledarskap på väg. Vi har Putin. Vi har Erdogan. Vi har migrationsfrågorna. Vi har sammanhållningen. Vi har ett Europa som har väldigt, väldigt olika förutsättningar. Så att, ja, vi har ju det vi gör, kan man ju konstatera. Men man ska väl inte låta sig nedslås av det. Ibland brukar jag tänka, 1950 uppe i norra Sverige. Hur såg det ut då? Ja, alla kurvor pekade rätt. Folk bodde över hela norra Sverige. Befolkningen ökade dramatiskt. Alla framtidsförutseende människor sa att det här kommer bara att gå bättre och bättre. Och det var då någonstans det vände och gick ganska tungt om vi tittar på befolkningsutvecklingen och annat i norra Sverige. 50, ibland tittar man tillbaka på det och säger att ja, det var ganska bra då och sen har det blivit tyngre. Det har ju givetvis inte mycket, det mesta har ju gått framåt ändå. Men om vi tittar nu att det ser ganska tungt ut, men det kanske det att då är vändningen också som närmast. Att snart kommer det att börja se väldigt mycket bättre ut. Frågan är när man når botten. Vi får väl hoppas det sker ganska snart eller kanske redan har skett. Men det vi ser när nu EU jobbar, tittar på sin sammanhållningspolitik, för det är det som vi håller på med. Hur kan vi få ihop Europa? Hur kan vi få en gemensam utveckling? Hur kan vi dra nytta av alla våra kunskaper, alla våra förutsättningar på ett sätt som faktiskt gagnar den del av jorden där vi bor utan att det givetvis går ut över andra delar av världen? Och där kan vi se att där behöver vi sammanhållningspolitiken. Nu när det knakar i den så kan vi konstatera att vi behöver den mer än någonsin tidigare. När samarbeten ifrågasätts, när vissa funderar på att lämna EU, så är ju vår slutsats i Europaforum. Det är precis det motsatta som måste ske. Vi måste fördjupa samarbetet. Vi måste bli ännu bättre på att prata med varandra. Utveckla saker tillsammans. Nyttja våra gemensamma resurser för att faktiskt skapa ett Europa fyllt av framtidstro och en välfärd som kan komma alla till gagn. Det är på något vis det lilla uppdraget vi har tagit på oss i den här församlingen. Om ni funderar på vad ni gjorde här. Och något annat vore väl trist om man hade ett annat uppdrag. Sammanhållningspolitiken som ju vi har varit särskilt aktiva i, kan man säga, den håller ju nu på, kanske inte omstöpas, det vet vi inte, men diskussionerna är i alla fall att den kommer att se väldigt annorlunda ut. Man pratar om att istället för anslag och utvecklingspengar kanske det ska bli finansiella instrument, mer typ av utlåning och sånt. Och vi har då sagt att ja, men det är väl bra. Kartan, verktygslådan som vi använder i Europa, den måste vara bred. Vi måste ha en stor verktygslåda. Sen alla verktyg kanske vi inte använder i hela Europa. Utan på vissa ställen så är det lån som är framgångsrikt, på andra ställen är det anslag som är framgångsrikt. Men vi har sagt, ska man hålla ihop något, då måste man ju ha samma sätt att jobba. Man måste kunna jobba på samma sätt. Man kan inte dela upp Europa i strikt fattiga och rika, för då får du inte en sammanhållningspolitik. Då får du en isärhållningspolitik. Utan det måste ju faktiskt syfta, och liksom den svenska generella välfärdspolitiken, det måste omfatta alla. Alla måste känna att det här är något som gagnar faktiskt hela Europa. Både våra regioner och andras regioner. Det är då man får ett gehör för den här typen av politik. Så att vi har sagt, vi tycker det är bra med finansiella instrument. Men Europaprojektet får inte reduceras till en bank. EU är mycket mer än en bank. Och då tittar jag på mig själv 94 när vi diskuterade. Jag var för EU redan då, kan jag säga. Men inte utifrån sakfrågorna så mycket, för det var mycket sakfrågor som var både bra och dåliga, men utifrån den här tanken att hörni, vi måste göra saker ihop. Vi måste nyttja våra gemensamma resurser bättre på det viset. Och det handlar ju om att inte strukturfonder egentligen eller jordbrukspolitik, men har vi en gemensam framtid, då måste vi bry oss om den tillsammans. Så det var EU-projektet för mig då. Det är EU-projektet för mig idag. Och det kan inte reduceras till en
regionalfond eller ett sätt att låna ut pengar. EU är mer än en bank. Det är faktiskt vår bästa förhoppning att skapa en gemensam framtid. Och framtiden, ja, vi här inne är väl kanske har framtiden bakom oss, i alla fall största delen av det. Men nu ser jag ju inte hur ni ser ut. Alltså, jag kan ju säga såna här saker. Sen kan de säga, ja, men jag är ganska ung. Ja, men jag såg inte, ursäkta. Nej, men det är ju det handlar om på något vis. Att bygga ett samhälle. Att bygga ett tryggt samhälle. Att bygga ett tryggt samhälle. Och saker tar ju tid. Så det är barnen vi siktar på. Vi vill skapa ett samhälle för dem. Men då måste vi ha ett samhälle där föräldrarna har det bra. Så att de kan ge detta till sina barn. Där vi har företag som fungerar. Som vi kan använda. Som vi kan få sysselsättning i. Som vi kan använda också till andra typer inom välfärden. Att vi har någonting att beskatta. Det är det Europaprojektet handlar om. Att skapa den här gemensamma framtiden. Och ytterst för de som nu är ganska unga. För det är de, för det är ett långsiktigt arbete. Det är de som kommer kunna njuta av det vi nu kanske lyckas genomföra. Om vi gör det på ett bra sätt. Så det här, det är det vi samlas för. En, ibland två gånger per år i norra Sverige. Tycker jag. Om ni har en annan uppfattning så kan vi ta det på kaffepausen. Idag och imorgon så kommer vi att titta på det här, sammanhållningspolitiken. Vi kommer att titta på vart kommer vi ifrån, historien. Det är bra att känna sin historia, då blir det kanske lite lättare att se vart man är på väg. Bio, ekonomi, skogen, det viktiga skogsbruket för oss här uppe. Vi kommer att titta på det och vi kommer att titta på många andra saker. Lära oss tillsammans, diskutera tillsammans och ta det vi använder för att påverka EU-positioner. Våra papper, vad vi tycker i olika specifika frågor. Hur ser vi på att det här bör utformas nu i EU? Och det gör vi för ett syfte. Vi vill förändra världen. Vi vill förändra den tillsammans så att det ska kunna bli bättre. Och då kan man ju tänka sig, är det barna på något vis som är en del av vårt stora fokus? Så kan vi konstatera att ministern är här. Kommissionen är här. Ja, till och med OECD är här. Och i vår glada sång så ser vi Jens Nilsson gång på gång. Ja, vad vi är glada att ni är här. Hörrni, välkomna till Europaforum.